Är du en liten skitunge som önskar att det här programmet bara handlar om My Little Pony? Då har du kommit fel, säger jag. Men det kanske blir ett sånt program senare. Det skulle jag vilja säga ändå. Tjena noobs och välkomna till Noobsers med mig Tapes. Idag ska vi snacka om en möjlig story till Halo 5. Väldigt spännande. Dessutom har jag varit på hårdvinklad och snodde med mig en panel för att snacka om våldsamma spel. Och vi ska ta och kolla in era YouTube-kommentarer på förra avsnittet. Best comments här i Noobsters kickar after direkt med Linus Svensson som säger T. Tuffing, E. Epic, G. Jokes, B. Best, Z. Frågetecken. Z är ju... Vad fan, finns det någonting som börjar på Z? Superman! Nej, xylofon. Nej, det är på X för fan. Zebra! Vadå zebra? Zen. Där har du den. Det tog ett tag att komma på den, men Z är ju sen. Alltså Z-N. Så att jag liksom har ett lugn som insprider sig i hela världen. Eller något. Jag kanske skulle starta någon sekt. Rasmus Nyström säger: jag tycker vi ska starta en Facebook-sida som heter Tapes till mästarnas mästare. Så får vi förhoppningsvis de två bästa sporthjältarna i Sveriges historia. Sen när är jag en sportmänniska? Dock skulle jag inte tacka nej till att vara med i mästarnas mästare. Jag tror att jag skulle vara skitbra på att grabba de här silvergrejerna. Wow! Det är ju reaction-förmåga. Fatta hur snabb man är att göra det när man skulle spela tv-spel. The Tappy One säger: jag gillar kaffe. Big ups. Sen så kommer Alexander Andersson här och säger gay. Nej, kaffe är inte gay. Kaffe är livets dryck. Om jag skulle få kombinera kaffe och ha i dropp skulle jag ha det typ alltid konstant. It's Anok säger: Tapes, vilket spel ser du mest fram emot i år som inte redan är ute? Det finns ju liksom så här, det kommer ju något Halo-aktigt i höst. Sen så har vi ju Destiny. Det ser jag väldigt mycket fram emot. Det är ju Bungies nya liksom så här. Men vi borde snacka mer om det i... Alla ni som har spelat Halo 4 vet ju att det slutar precis när man har spöat Didact, där den här Forerunner-snubben som verkar helt megalomanisk. Nu så har det dykt upp rykten om den här serietidningen som jag inte riktigt kommer ihåg vad den heter. Men det innehåller liksom tips om vad som kommer hända i Halo 5. Tar precis vid där och man kommer träffa Arbiter och Lord Hood igen. Känns ju som någonting som jag verkligen ser fram emot. Ge oss Halo 5 nu i höst, inte Halo 2 Anniversary. Sen har biljetterna till BlizzCon släpps också, som känns helt bizarrt egentligen. Det känns som man aldrig kommer platsa i någon av de här turneringarna eller få gå dit. Men det känns ballt i alla fall. Dessutom, vill man kolla e-sport så sänder SVT från DreamHack Bukarest på söndag. Nu är det dags för ett litet vrickat detektivtips. Hej och välkomna till Detektiv Tapes med mig Tapes. Idag sitter vi här i hårdvinklat studion och vi ska prata om tv-spelsvåldet. Med mig har jag de bästa fyra panelen i hela världen och vi kickar om direkt. I liksom Call of Duty och man är så undercover-terrorist och går runt och skjuter oskyldiga människor på en flygplats, så är det jävligt obehagligt att skjuta dem, men man gör ju det ändå. Men man kan spela det missionet utan att skjuta en enda också. Just det. Nej, det har jag inte testat. Jag har inte testat att göra det utan att skada folk. Nej. David, vad känner du? Det enda dataspel jag spelar är ju Minecraft, och jag gillar det, jag älskar det till och med. Jag gillar att gå och hämta sten, metall, cobblestone, fan allt vad det heter. Men jag hatar att det finns ägg! Vad i helvete ska man med ägg till? Man kan inte slå ihjäl någon zombie med ägg. Då var någon som sa, du kan baka en tårta. Det är fan inte en tårta jag vill baka, det är helt idiotiskt. Men vad är det du inte förstår? Det är det man blir dum i huvudet uppenbarligen av att spela dataspel. Om jag ser på tennis blir jag sugen på det. Jag håller med Annika. Jag tror så här, jag tror man blir helt liksom dum i huvudet av att spela dataspel, tror jag. Det har jag läst om, att barn blir inte feta när de spelar dataspel, för de kan inte använda händerna och äta chips samtidigt. Men det är helt obegripligt, tanken. Det där förstår inte jag överhuvudtaget, att du kan säga, att du kan sätta ihop de orden i grupp. Det är lite som att du håller med Kristoffer, som uppenbarligen har enorma problem att överhuvudtaget uttrycka sin kärlek. Men Annika, du ger det på Kristoffer bara för att han inte kan sätta ord i grupp, men du kan ju inte heller sätta ord i grupp. Eller hur, David? Eller? Nej, men vad fan ska du heller vara med och argumentera? Men ägg, fattar ni, ägg! Vad fan ska man ha ägg till i ett dataspel? Men det där håller bara inte, det är det som... Jag blir så jävla förbannad, jag går ut och bara tar hönor och så bara vrider jag nacken av dem. Exakt, men det är bara det att inte det håller. Spotta på de jävla hönorna. Ja, men om du är tyst då? Hönshuven, jag är så arg så jag kan inte ut, jag kastar hönshuven. Om du kan vara tyst, kan du vara tyst? Tyst! Fy fan.
Okej. Nej, det är tydligen otroligt känsligt. Ja, tack så mycket. Vi har inte kommit fram till någonting här idag, men det gör inte så mycket. Vi syns i nästa avsnitt. Okej, hur som helst. Det finns ett avsnitt av Döds Robinson, ett extra materialavsnitt som det definitivt borde komma in. Det finns lite härliga bloopers i där när de har spelat in det. Sen så om ni vill se Hårdvinklat så finns det ju på TVT Play där jag dyker upp och är kaxig helt enkelt. Nu är Noobs slut för det här avsnittet. Glöm inte att ni ska likea, prenumerera och så syns vi på måndag och ha... Nej, tisdag menar jag. Pff, det var helt galet alltså. Och så får ni ha en riktigt fet helg. Ha det bra, tja då!